ska inspirera så kan jag dela med mig av en liten kinesisk story. Så jag visste att jag kunde bygga trender, jag visste att vi kunde komma ut i världen, att jag hade ett nätverk av distributörer och så. Så det största problemet, eftersom vi inte hade några pengar, var att vi var tvungna att få in supply chain. Och kineser, tvärt emot finnar då, litar inte på folk, allra helst om de är vita och kommer från västvärlden. Utan då gick in och tog alla våra pengar vi hade på kontot, köpte penthouset i Financial District. I Sverige satt vi i en källare där det så möglet bara trillade ner och det sprang så här stora råttor. Och det var liksom coolt i Sverige att sitta där som en startup. Medan i Kina så är det också problem med personalen, att om någon betalar 50 öre mer i timmen dagen efter så sticker de på en gång. De kommer liksom inte tillbaks. Så jag visste att om vi kan bygga ett ställe där våra anställda är stolta och har en plats som våra leverantörer ser att vi har inte kommit hit för en kort stund och för att blåsa och få fyra containrar och sen så kommer vi inte tillbaka och betala räkningarna, så investerade vi i det här penthouset. Och vi har över 70% av dem som vi anställde från första dagen kvar. Så det kan vara ett bra tips om man ska vara i Kina. Wow. Nu är klockan 20.00. Vi öppnar för questions and answers. Och sen får man ju mingla ännu. Och så är det nog jatkot också. Vet du vad jatkot är? Nej. Nej. Det är det där när man fortsätter kvällen. Ja. Mm. Ja, men nu vet på jag. På FAF. Finns det någon som vill ställa frågor? Så det där mikrofonbollen, den strittar iväg. Om det är någon som vill, kan eller vågar. Så språket är helt fritt, man kan.